Traité à Tille à l'heure 1508. Som ni ser här nu då. Den sista siffran i telefonnumret har rivits bort. Hur stor är chansen att du gissar rätt om du helt slumpvis väljer den sista siffran? Sista siffran då. Sista. Och så vara. 10 stycken, ja. Alltså 0 till 9. Alla möjliga utfall är 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 9. Det var de som är möjliga. Och om du väljer slumpmässigt ändå, så är det bara en tiondel eller 0,10 eller 10%.